Välkomna till den här presentationen. Jag heter David Stenholtz och jag är ordförande för föreningen Läkare för framtiden. Och till vardags jobbar jag som cancerläkare. Förra presentationen så gick vi igenom kostråd och med nordiska näringsrekommendationerna som grund så försökte jag ge en väldigt grov översiktlig bild av vilken kost och framförallt vilka livsmedel som kan tänkas förebygga sjukdom på optimalt sätt. Den här presentationen kommer att handla om hjärt-kärlsjukdom med fokus då såklart på vilken kost som kan tänkas skydda bäst. Och vi börjar med att bläddra igenom ett antal livsmedel. Vi börjar med rött kött och charkvaror. Det här är en stor så kallad meta-analys, det vill säga en sammanfattning av flera olika studier som publicerades 2010. Och sammanfattningen ser ut så här. Det här kallas forest plots, där man ser alla de olika studierna som ingår i analysen då med vilken riskökning eller riskminskning man har hittat. Och till höger innebär en riskökning. Och här ser vi att sammanfattande för de studier som ingick i den här analysen så var riskökningen för att drabbas av hjärt-kärlsjukdom 42% för varje 50 gram charkvaror som man åt. Och för rött kött generellt så var riskökningen 27% för varje 100 gram. Nästa livsmedel i raden är ägg. Här har vi också en sån här liknande metaanalys där man då stort sett gjorde samma sak. Och man fick ett liknande resultat i bilden till vänster längst ner, så ser ni den sammanfattande riskökningen då av alla studier. Och det var 19% riskökning för de som åt mer ägg jämfört med de som åt mindre. Här tittade man också specifikt på diabetiker, ser vi längst upp till höger, och där var riskökningen ännu större. För hög äggkonsumtion så uppmätte man en ökad risk att drabbas av hjärt-kärlsjukdom med 83%. Och vad beror det här på då? Den här studien visar väldigt tydligt vad som händer när vi äter ägg. En väldigt elegant studie där man lät folk äta ägg eller ett äggfri äggersättning. Och så turades man om och så bytte man efter 4 veckor. Och i gruppen som började med att äta ägg, där ser vi hur kolesterol stiger gradvis. Och sen när man slutar äta ägg så sjunker det. Och i den andra gruppen då som gjorde tvärtom, så ser vi också att resultatet blev det motsatta. Kyckling har jag ingen specifik bild på. Kycklingkonsumtion gömmer sig ofta i epidemiologiska studier. De bakas ofta in i andra kostmönster. Men ska vi säga någonting om kyckling så kan vi i alla fall konstatera att kyckling innehåller kolesterol. Och alla livsmedel som innehåller kolesterol, de ökar också kolesterolmängden i blodet. Här har vi en studie som visar just det. Tyvärr är enheterna här till höger i milligram per deciliter som man använder i USA. Medan vänster raden där är i millimol per liter. Men om vi ändrar, då motsvarar 100 där ungefär 2,6 då, med siffror som vi är vana vid. 300 motsvarar ungefär 7,8. Och den här grafen visar då alltså hur mycket kolesterolet i blodet stiger beroende på vad vi har från början då. Och hur mycket kolesterol vi tillsätter i kosten. Som vi säger att vi äter 2 kycklingfiléer frukost, lunch, middag. Då får vi oss ungefär
700-800 milligram kolesterol. Och om vårt kolesterol redan är ganska så högt, då blir inte stegringen av kolesterolet särskilt högt. Men ligger det normalt eller väldigt lågt, då får vi en ganska så stor och signifikant stegring av kolesterolet. Och det är inte bra för vårt hjärta. Att vår risk för hjärt-kärlsjukdom ökar ju högre kolesterolvärden vi har, där är forskarna eniga idag, kan man säga. Här är en sammanfattning från European Society of Cardiology, då de europeiska hjärtläkarnas förening. Och här har man då sammanfattat utefter de data som finns hur stor riskökning man får då beroende på hur mycket kolesterolet ökar. Och ni ser för en 65-årig man här som inte röker, så är det en gradvis ökning ju högre kolesterolvärde man har. Mjölk finns det inte så mycket data som talar för att det skulle öka risken då, mer än att väldigt fet mjölk då såklart innehåller kolesterol. Finns till och med en hel del studier då som visar att lätt mjölk då minskar risk för hjärt-kärlsjukdom. Våra kostråd, precis som de flesta andra man hittar ute i världen, handlar ju om att göra kosten så växtbaserad som möjligt. En intressant fråga är då om sojamjölk skulle vara ännu mer gynnsamt än mjölk. Och här har vi just en studie som försökte jämföra det. Man lät folk dricka sojamjölk då och komjölk, och sen mätte man då olika blodfetter. Och den här studien var faktiskt riggad till komjölkens fördel. Ni ser att de har använt fettfri komjölk, men sojamjölken innehåller nästan 2% fett. Så med det här handikappet i ryggen ska vi se hur det gick för sojamjölken. Sojamjölk är då raden i mitten här i alla graferna, och den första är värdet av olika blodfetter vid start. Och då kan vi konstatera att för det LDL-kolesterolet är dåliga, så har vi en sänkning med sojamjölk men inte med komjölk, och det goda kolesterolet, HDL-kolesterolet, så har vi en ökning. Så i kampen mellan mjölkerna så vinner tveklöst sojamjölk. Så vill du göra ditt hjärta en tjänst, så skippa komjölken och satsa på sojamjölk istället. Fisk brukar ju lyftas som ett livsmedel som är väldigt bra för våra hjärtan. Och det finns många studier som visar det, framförallt då att ersätta rött kött och charkvaror med fisk. Det leder i regel till minskad risk för hjärtsjukdom. Men för att nyansera bilden lite grann så tänkte jag visa den här studien. En orsak till den stora entusiasmen över fisk, det är föreställningen att eskimoer, trots att de stort sett bara äter mycket fet fisk, så har de väldigt låg risk för hjärt-kärlsjukdom. Så bara för några veckor sedan så tittade forskarna igenom all data som fanns just på eskimoer och hur mycket hjärt-kärlsjukdom de hade. Och de fann att de var inte alls så friska som man tidigare trott. De hade lika mycket hjärt-kärlsjukdom som icke-eskimoer, och en signifikant ökad dödlighet på grund av stroke, och deras risk för förtida död var dubbelt så hög som icke-eskimoer, och deras förväntade livslängd var 10 år kortare än för den danska populationen då, som användes som jämförelse. Forskarna konkluderar att det är märkligt att en sån här eskimokost har blivit ansedd som hälsosam istället för att man har märkt den som farlig för hälsa.
En annan föreställning som skapar den här stora entusiasmen för fisk, det är ju att man brukar säga att japaner äter så väldigt mycket fisk och det är därför de är så friska. Och hur är det med det egentligen? Om vi tittar på de japaner som är allra friskast, det är de som bor i Okinawa. Och här är en studie som kartlade exakt vad de åt. Och man fann att fisk upptog endast 1% av deras kaloriintag. Baljväxter som vi ser i raden under upptog 6%, det vill säga man åt 6 gånger mer baljväxter än fisk. För befolkningen i övrigt som ni ser till höger, där var det ungefär 50-50. Men den mest utmärkande delen av den japanska kosten, den ser vi i raderna under. Nämligen att kött, ägg och mjölkprodukter upptar mindre än 1% var av kaloriintaget. Både för Okinawa-bor och japaner i övrigt. Och sannolikt är det det som bidrar mycket till deras hälsa, liksom att de äter mycket grönsaker. Ja, nästa livsmedel, socker. Är det bra för hjärtat att äta mycket socker? Ja, tidigare har socker inte ansetts vara ett livsmedel som är direkt någon stor fara för hjärtat. Och den här studien ändrade lite på det. En stor epidemiologisk studie från USA då man försökte kompensera också för annat kostintag. Och den här bilden visar då en normalfördelning hur mycket socker som åts i den befolkningen som studerades. Och ni ser om man börjar på en väldigt låg nivå, då har man ingen riskökning utan riskökningen den kommer efter 15-16%. Och när man är här, när kosten till 32% består av socker, hur man nu lyckas med det, då har man fyrdubblat sin risk för hjärt-kärlsjukdom. Ja, nu tänkte jag vi skulle gå vidare till de livsmedel som säkert skyddar mot hjärt-kärlsjukdom. Och är det några livsmedel kvar överhuvudtaget? Ja, sett till antalet livsmedel i världen så skulle jag säga att det är mer än 99% kvar. Den här mannen heter Walter Willett och nämnde honom vid föregående presentation, professor i Harvard och basar över Nurses Health Study. Han har gjort den här stora genomgången tillsammans med en forskarkollega där de försökte identifiera vilken kost kan tänkas vara optimal för att förebygga hjärt-kärlsjukdom. Och de livsmedel som slog ut säkert och signifikant i stort sett alla studier, det var de här. Ni ser nötter, frukt och grönsaker och fullkorn. Och som ni ser är det inga små riskminskningar som var och ett av de här livsmedlen bidrar till. Riskminskningen ligger mellan 30 och 50%. Och då kan ni tänka er om man äter alla de här livsmedlen tillsammans, då är det inte så mycket hjärt-kärlsjukdom kvar. Under föregående presentation så visade jag ju också den här där forskarlaget i Harvard kritiserade en studie från Cambridge som resulterade i sådana här tidningsrubriker. Ja, vad har vi mer för livsmedel? Baljväxter går det ju inte att lovorda för mycket. Här var en stor studie där man tittade just på hur mycket baljväxter folk åt och man såg att de som åt baljväxter 4 gånger per vecka eller mer, de minskade sin risk för hjärt-kärlsjukdom med 22%. Ja, jag sa tidigare att det faktum att ju högre kolesterolvärde vi har, desto högre risk för hjärt-kärlsjukdom är idag relativt fastslaget i forskarvärlden. Den här mannen, William Roberts, som har varit chefredaktör för American Journal of Cardiology i 30 år,
skrev en ledare för några år sedan med den här snärtiga titeln, där han påpekade att inte bara är det så att ju högre kolesterol desto mer hjärt-kärlsjukdom, utan att det verkar finnas en nivå där risken för hjärt-kärlsjukdom mer eller mindre är noll. Och den här gränsen, den anser man ligga på 150 milligram per deciliter total kolesterol. Och med vårt sätt att mäta då millimol per liter, så motsvarar det 3,8. Och det är väldigt genomgående i alla studier som analyserar förekomst av hjärt-kärlsjukdom att i den del av befolkningen som då ligger under 3,8 i sitt kolesterol, så är det stort sett ingen som drabbas av hjärtinfarkter eller hjärt-kärlsjukdom. Ett annat sätt att uttrycka det är den här bilden då, där han understryker att den enda obligata riskfaktorn för att drabbas av hjärt-kärlsjukdom, det är att man har ett förhöjt kolesterol. Det vill säga, har man inte tillräckligt med byggstenar i blodet för att bygga de här aterosklerotiska placken, då kommer de inte att bildas oavsett övriga riskfaktorer. Och om man då äter de livsmedel som vi nu har lyft som mer eller mindre optimala, det vill säga om man äter stort sett en helt växtbaserad kost, vad hamnar vårt kolesterol på då? Det var en forskare som tittade just på det i Kina på 80-talet, för då åt människor stort sett bara frukt och grönsaker och baljväxter och extremt lite animalier då och vit ris. Och deras genomsnittliga kolesterol, det låg på 127 då, vilket för oss motsvarar 3,3. Och deras risk för hjärt-kärlsjukdom, den var ju då en bråkdel av vad vi har här i västvärlden. Det var nästan 95% riskminskning för män och 80% riskminskning för kvinnor. Intressant är också att man såg i den här studien att trots ett genomsnittligt extremt hälsosamt kostintag, så kunde man ändå se att det inte verkade finnas någon tröskel där man inte längre hade någon vinst av att öka intaget av hela vegetabilier. Och här är en bild på forskaren, han heter Colin Campbell. Hjärt-kärlsjukdom är ju en sjukdom som vi associerar till hög ålder. De flesta som drabbas är ju i regel över 60 år. Om man är ung då behöver man bry sig om vad man äter. Ja, faktum är att våra kärl är ju såklart inte fullt friska fram till vår första hjärtinfarkt, utan hjärt-kärlsjukdom, liksom all åderförkalkning, är en gradvis process. Så när börjar den? Den frågan besvaras av den här och liknande studier där man har utfört obduktioner på unga människor då som har dött av trauma eller annat som inte har med hjärtsjukdom att göra. Och i den här artikeln så sammanfattar man även resultat från tidigare studier. Och genomsnittsåldern i de här studierna, som ni ser, det ligger mellan 20 och 25 år. Och förekomsten av manifest hjärt-kärlsjukdom, den ligger på hisnande 50 till nästan 80%. Och än mer förbluffande är att upp mot 20% har mer än 50% förträngning i sina kranskärl. En annan känd studie som tittade på förekomst av hjärt-kärlsjukdom hos unga, det var en studie som heter Bogalusa Heart Study. Och där såg man till och med hos barn under 10 år förekomst av fettstråk i stora kroppspulsådern då, som är tecken på begynnande kärlsjuka. Och manifest hjärt-kärlsjukdom kunde man se
i så låga åldrar som 11-12 år, där nästan 20% var drabbade. Så om du som lyssnar på det här är äldre än 10 år gammal, då är det inte osannolikt att ett hälsosammare kostval, det handlar inte om att förebygga hjärt-kärlsjukdom, utan att få den hjärt-kärlsjukdom du redan utvecklat att gå tillbaka. Och om vi drabbas av hjärt-kärlsjukdom så är det ju såklart inte så att det bara är våra hjärtkärl som drabbas och övriga kärl i kroppen är friska. Utan alla kärl i kroppen drabbas lika mycket, och de kärl som drabbas först, det är ju då i regel de som är minst. Och det här är ju då orsaken till sambandet mellan impotens och hjärt-kärlsjukdom och åderförkalkning i övrigt. Frågar man män som blir intagna på sjukhus för en hjärtinfarkt om de har besvär med potensen, så uppger ungefär 70% att de har det. Så i nästa artikel vi ser här benämner man impotens som kanariefågeln i kolgruvan. Det vill säga, enligt tillgängliga data så vet man att om en man under 50 år drabbas av impotens, då har han 50 gånger ökad risk att drabbas av hjärt-kärlsjukdom inklusive plötslig död de kommande 10 åren. Man skulle därför kunna kalla impotens för peniskärlkramp. Och det här gäller ju förstås inte bara män. Tyvärr är det en enorm överrepresentation av forskning på sexuell dysfunktion hos män jämfört med kvinnor. Men kvinnor är också såklart beroende av en fungerande kärlförsörjning till sina ädla delar för sexuell funktion. Nästa bild här visar väldigt övergripande alla olika livsmedel som finns och hur de påverkar kroppen då genom att initiera skadliga eller hälsobringande processer då via specifika komponenter som finns i kosten då, som ni ser i de här röda och gröna plupparna längst ner. Och skalan högst upp där, den visar vårt genomsnittliga kostintag i Sverige. Det består idag till 84-85% av livsmedlen som vi ser till vänster i bilden. Och förekomsten av hjärt-kärlsjukdom, den skulle ju minska enormt om vi bara lyckades komma hit till 50-50. Och som ni har kunnat utläsa av tidigare bilder, så kan både den individuella risken och förekomsten av hjärt-kärlsjukdom minskas till nästintill noll med ett intag av enbart hela vegetabilier i kosten. En mycket intressant fråga är om man då har drabbats av manifest hjärt-kärlsjukdom och väljer att gå över till en helt växtbaserad kost. Vad händer då och vad har man att vinna på det? Det kommer vi att gå igenom under nästa presentation, och vi kommer då gå igenom några av de mest betydelsefulla studierna vad gäller kost och hälsa, så missa inte det.